Strömstad hos familjen Olausson ute på en prästgård. Och jag har precis kommit hit och det är sånt jäkla väder ute nu så att vi tappade Oskar på vägen. Så att jag får köra det här själv idag. Nej då, det gjorde vi inte. Han jobbar så att han kunde inte följa med. Men jag är alltså här tillsammans med Anna Strandlind och Robert Johansson. Så att en liten prestation bara, så ska vi ta och fortsätta att spela in här om en liten stund. Hej Fredrik! Hej! Jag står ju inte själv här idag. Nej, utan vi har en man med oss här. Han, inte från andra sidan, han är fullt fysisk. Han är fullt synlig, absolut. Jo, nej men det är så här att Robert här har gått lite utbildningar för mig. Och är jätteintresserad utav det mediala. Och förhoppningsvis är hans önskan att jobba som medium och älska det med energier och känna av. Så att han frågade mig om han fick följa med lite som en... Sidekick? Hans, ja, precis. Och att jag är lite... Praktikant? Där, ja, eller mentor kan man säga. Ja, och givetvis, frågar man, så får man det bara hänga på. Så att vi är ju på en... Jag har aldrig varit här, jag vet ingenting om platsen. Vi är här på en prästgård någonstans, nära, eller i Strömstad. Ja, och du bor inte så långt härifrån, Robert. Stämmer bra det också. Yes. Och vad har du för förväntningar idag? Eller vad, oj, vad har du för tanke? Jag är väldigt öppen för det mesta får jag väl säga egentligen. Det är väldigt spännande att förvänta och se vad det innebär. Just här. Och försöka på egen hand och känna av och ta in. Det är väl målet för dagen, känner jag. Ja. Men vad gör du annars? Du jobbar som lastbilschaufför. Och driver eget företag. Ja, just det. Så det står väl lite i kontrast till det. Kan man säga. Jättebra tycker jag, eller hur? Ja, precis. Ja, men det är ett starkt jobb att ta det här steget tycker jag. Så att vi... Ja, det är väl bara att sätta igång. Ja, men jag tänker lite så här att... För vi åkte ju, Anna, från Trollhättan upp till Strömstad. För att suttit 2 timmar i bilen. Och du fick ju till dig lite grann på vägen. Kan du inte bara berätta lite grann av det du fick till dig? Så får vi se här om de känner igen någonting av det senare. Jag fick till mig att det här har funnits någonting innan den här prästgården. Någonting innan det här byggdes. Så det här är byggt någon gång på 1900-talet. Och det har även varit någonting här innan prästgården som har haft en betydelse. Jag fick också till mig grisar i huset när jag kom in. Och det nämnde jag till dem. Så att det har ju kopplat med någonting med lantbruk att göra såklart. Och det är inte så konstigt för vi är ju på landet. Men jag får till mig det innan. Så det är inte så att man bara byggde huset här, prästgården. Jag fick också till mig militärer. Och det kan man ju tycka hör ju inte ihop med en prästgård. Men jag ser eller ge vakt och gå utanför här. När jag satt i bilen utanför gården. Att man på något sätt vaktade. Eller en koppling till att vakta gränser. Eller vakta, jag vet inte hur jag ska förklara. Att man vaktar runt omkring här. Så jag ser att man går och marscherar. Mm. Jag har ingen aning varför, men det fick jag till mig. Jag fick också upp 2 foton på gamla tavlor. En man som sitter mörkhårig, lite råttfärgat med ett sånt här glas... Monocle. Jag vet inte vad det heter. Och en klocka på en kedja, lite finare, med skägg. Som haft en betydande roll här på den här platsen. Men också en kvinna med en uppsatt hår med en knut här uppe. Lite porslinshy med en ljus klänning, smal kvinna med lite byst som sitter ganska fint på ett annat foto. Nu vet inte jag om de har de fotorna eller gamla fotorna kvar, men de 2 personerna har varit någonting betydande här. Jag får också till mig att den här mannen var borta en del och kvinnan var själv mycket här, så hon kände sig ensam. Och jag tror att de 2 personerna faktiskt är kvar här, men jag vet inte än, jag vågar inte säga det. Jag får upp namn, fick jag också upp. Jag fick upp Viktor, en yngre pojk också, i tonåren. Men från 50-talet som hade vida byxor och stickad väst. Och typ som en pottfrisyr, ni vet. Alltså jag vet inte när det hade, men rakt hår och lite ljus. Mm. Och så hade han glasögon, runda. Har haft någon bott här och haft någon roll i det här. Och han fick jag in väldigt snabbt faktiskt. Mm. Jag får också till mig att man... slänger upp djur på bordet här. Inte här just, men man slänger upp bord, styckar djur. Mm. Det kanske man inte gör en prästgård, men det kan vara förknippat med det innan då, som jag fick upp. Jag fick också upp ett namn, Elsa.
som är kopplad där. Och jag fick också upp ett namn, Nils, som jag får forska lite vidare med. Jag fick också upp, det här var också lite, jag fick upp 26. Jag vet inte om det är en vägnummer, ett vägnummer 26, eller om det är en betydande 26, någonting som har med huset att göra, eller om det är ett datum, om någon som har bott här dog 26, eller någon som föddes 26, eller någon som någonting med 26 också. Mm. Det vet jag inte än, men jag får kolla det sen och få mer utav det. Jag vet inte vad jag sa mer. Men det var, du fick ju något tjejnamn också väl? Paula? Paula och något, Elsa. Någonting med Paul. Någonting. Och det är ju ganska nytt namn. Så jag vet inte vad det är för koppling. Jag fick också in ont i mina leder. Ja. Och sen så sa du att du kände väldigt irritation. Du var arg. Ja. Jag vet inte vad det är. Jag sätter mig. Jag kände mig. Det här var inte jag. Jag kände att jag blev förbannad. Mm. Så jag fick mig en känga här på vägen. Nej, men jag blir arg. Jag blir frustrerad. Blir jag. Jag har ett humör. Så den som är har ett jäkla humör. Och det här påverkar de som bor här. Att man har humörsvängningar. För att jag kände in. Han kom i omgångar. Att när jag ser honom så är det en stark, barsk man. Som är väldigt upp i sig själv. Ego. Som ska bestämma hur allting ska vara. Och jag tror att det är han jag ser med klockan och den här. Men jag vågar inte säga det än. Vi får se när jag går runt här. Mm. Jag sa nog mer, men jag kommer inte på mer nu. Nej, men det känns väl rätt okej som en första del. Så att vi tar väl och sätter igång här. Ja, vi får träffa de som bor här också då. Ja, det kan ju vara lämpligt. Vi har ju sagt hej till dem när vi kom in, men så gick vi in här. Sen gick vi bara. Vet ni någonting om platsen innan? Nej, men det slog mig. Våran son, äldste son, jag kommer inte ihåg hur gammal han var, kanske 10 år sedan nu, när han var 5, 6, 7. Han kände mycket. Och så var det någon gång han såg en man borta, jag tror det var vid postlådorna eller någonting. Och jag kommer ihåg nu att det var ett blåställ, om man tänker sig en bonde, eller hängslen. Liksom. Mm. Det var något bondaktigt över den mannen som han såg faktiskt. Och nu när du säger det här, en gård, att det är... Det här med, alltså det är lite, det går kanske inte ihop med militärer och prästgård. Ja, fast militärer, jag tänker Norge och gränsen, det har varit jättemycket här. Okej, det är det då. Det tänkte du säkert på. Då, ja, det kopplar inte jag. Nej, jag kopplar bara. Kopplar vi när du sa. För att här går det förbi massa militärer i vakt. Och de går allihopa, det är inte en. Nej. Utan det passeras och går runt hela. Och den här platsen hade en betydande plats förr. Det var både att man vaktade, men man också var rädd för att saker och ting skulle hända här. Man ledde på något sätt i skydd emellanåt här. Så därför så känner man att man är på sin vakt när man är här. Jag har väldigt svårt att koppla av. Jag känner mig, jag är på gång hela tiden. Jag kan inte sitta still riktigt och jag känner igen det. Jag blir lite rastlös och jag blir lite orolig. Och jag känner att jag vill rätta till stolar och jag vill greja hela tiden eller sätta något. Jag har svårt att koppla av, känner jag i mig själv. Jag känner en oro och den här oron är utav den här kvinnan och framförallt den här kvinnan och mannen som jag tog. Jag får upp ett namn, Nils, som är kopplat med honom. Och han har haft en betydande roll här. Han var ganska barsk, den här mannen. Och han bestämde ganska mycket över inte bara det här huset utan över markerna överlag. Antingen heter han Nilsson i efternamn eller så heter han någonting med Nils, den här mannen. Vad sa du? Det är ju dagsläget. Ja, men jag tänker nog äldre till dem som är på markerna. Det kan ju vara generation tillbaka. Ja, precis. Men det är kopplat med någonting. Och man är hela tiden på sin vakt här. En prästgård ska ju vara fridfullt. Där det ska vara harmoni och kärlek. Men det är det tyvärr inte här. Jag vill inte vara elak mot det. Men jag är hela tiden, till och med nu vill jag gå och titta ut här. Om det är någon som kommer. Om det är något som händer på utsidan. Jag ser också människor gå och gräva här ute. Med spadar. Mm. Drängar går och gräver upp saker. Och gömmer saker. Så jag vet inte om ni har hittat.
hittat gamla saker i marken här, och man kan gå tillbaka och kolla det. För man gjorde saker här, för man var rädd att bli av med saker. Vad betyder det? Inte mer än glasskärvor och krukor. Ja, Felix hittade den här ringen. Vad sa ni? Felix, han hittade ju en ring när han plöjde. Men var det, ja, men det där är väl någon, jag tänker det är Linneas eller något. Ja, jag vet inte. Det är det enda som... Men ni säger krukor och sånt, har ni, ja, men jag, som man har sett i jorden, jag tänker på det som... Ute i åker. Jag får inte till med någonting av den här ringen, vi kan känna av en sken annars. Men den här kvinnan jag ser, hon är med mig nu. Och hon är från 1930-40-tal, jag kan inte säga exakt. Men henne ser jag... Hon är väldigt blek och det känns som att hon är sjuk. För jag får ont, det hände, jag fick ont mina leder i, som jag tror jag nämnde det, att jag får ont i min kropp. Och jag känner mig väldigt skör med henne. Jag får också ont i mina axlar och min kropp och jag blir väldigt trött. Jag blir hostig med henne och jag blir sjuk. Jag känner mig inte, jag känner mig trött och hängig och väldigt... likgiltig med henne. Lite så, jag har känt mig jättemånga år. Lederna, tröttheten. Ja. För att henne känner jag av jätteväl. Mm. Och hon är kvar här. Hon är kopplad till Elsa, den här kvinnan. Det kan ni ta reda på. Mm. I arkiv. Alltså det, jag lovar, ni kommer få upp någonting med henne. Mm. För hon hon hostar och hon, jag känner mig väldigt ensam med henne. Och den här mannen som jag beskrev, som hade den här västen och den här, är kopplad till henne. Och han var ute en del och tog hand om markägande, hade lite pondus i samhället, i socknen som det hette för han som var här. Jag tror, roligt är att jag får inte upp någon präst. Och det är också jäkligt konstigt när det är en prästgård. Men jag kan inte säga något som jag inte får till mig. För jag tänkte, jag förväntar mig en präst. Men jag ser ingen präst från andra sidan. Jag får inte till mig det. Utan, du vet ju inte jag om han var präst. Men han bytte om och gick i väst. Och han visade mig det. Men jag borde få till mig det. Det känns som att han förvaltar den här prästgården. Men också öppna upp för folk som behövde förnödenheter. Och man kunde bjuda på soppa eller varmt. Även militärer fick... äta här. Men jag får inte till med att köket har legat här hela tiden. Det är inte säkert att du har gjort. Nej, det... Tänker du innan pressgården eller under pressgården? Nej, under pressgården. Det har varit någon annanstans som de har gett dem mat. Ja, de var nog med. För det var där som du står nu. Ja. Där var det en serveringsgång. Precis. För. Precis. För att här inne får jag inte till mig. Här, jag får till mig... Här gråter en kvinna djupt. Hon är... En kvinna som sörjer. Här har inte alltid varit sovrum heller. Nu ser inte jag någon dörr här. Men jag vill känna att jag vill ut här. Det har varit där. Det har varit dörr här? Där, inte stora rummet. Okej, och därför kände jag att jag ville ut här. Ja. Eller ville vidare här. Där är och här är dörr, okej. Okay. Då förstår jag. För här har man gått igenom. Förut, det har inte alltid varit ett sovrum här. Ja, det vet jag inte vad det var. Nej, inte någon. Så länge din mor och far bodde här var det det. Ja. Men innan vet jag inte. Nej, men det har inte alltid varit det kan jag säga. För här har man gått igenom. Mm. Här har en kvinna dött. Mm. Och man gråter och man går förbi och lägger en blomma här. Till henne och så går man ut där. Det är nästan som en serveringsgång där. Mm. Som jag berättade förut där. Så här... Här, man sover inte bra här inne. Man känner sig ledsen ibland kan göra när man lägger sig. Om man är mottaglig för den här kvinnan då. Sen blir man också väckt en del. Utav den här kvinnan. Och det. Man blir väckt för att man. Det känns som att någon tar den i håret. Eller att man. Det är någon som tar på den. Man kan sparka lite med benen. Man förstår inte varför man vaknar. Utan man bara vaknar hastigt. Jag hör också skott.
någon som skjuter utanför. Hon blir inte skjuten, men det känns som att det är den epoken, att det varit någonting som är skyddat, någonting som man har skyddat här ute. Jägare eller militärer, jag vågar inte svara på vad, men jag hör bara det här hela tiden. Jag hör ett rejält dunst, alltså här uppifrån. Här kan man också höra att det knarrar uppifrån, om man är här nere. Man hör, det är ett gammalt hus, det knarrar alltid. Det är inte det jag vill få sagt, allting är inte spöken eller andemän, absolut inte. Men det här hör man, man kan höra steg. Man kan höra steg. Och om du står på andra sidan, om du är hemma till exempel, så kan du undra, är det någon som kommer eller? Och så, nej det var inte någon. Och så går du titta, det är inte någon. Du kan höra både på våningen och även här på samma våning kan du höra att det är någon som går. Att du får en känsla av att någon är där, så sitter och ser ingen där. Så att man sover inte så bra här inne. Man blir väckt. Är det något ni kan förstå? Jag sover inte bra. Nej. Han går lite fram och tillbaka. Okej. Okay. Jag sover. Och du kan bara vakna helt plötsligt och sen... Ja, alltså jag vaknar. Jag trodde ju mer att, att den har haft så mycket att gjort som den har gjort. Att den liksom ligger och lurar och funderar. Nej. Och där. Nej. Utan, du kommer kunna sova bättre sen. Det är hon som påverkar det väldigt mycket. Mm. Och sen är det spring här. Det är jättemycket spring här. Mm. För att vi har ingen aning att det gick igenom här. Men här är det hela springet. Här var det inte stängt förut, så här kunde man gå igenom. Så här är det ju spring även fast ni lägger det här. Så upplever du det här att du vaknar väldigt ofta. Så man får liksom bara täppa igen det. Är du högerhänt? För jag får upp en kvinna som är på andra sidan som är kopplad till dig. Hon är inte lång den här kvinnan. Hon är ungefär så här lång. Hon var väldigt kär, väldigt barnkär. Hon var väldigt omhuldad. För jag ser att hon alltid kramas när hon kom. Väldigt litet ansikte, lite håret bakåt. Hon hade grått hår i slutet. Hon var mörk när hon var ung. Hon hade grå... Hon hade tjockt hår när hon var ung, men hon hade grått hår bakåt här, så här. Rak lite näsa. Hon har en koppling, väldigt stark koppling till dig. Och jag tror att det är på din, hon står på din högra sida. Så antingen är på din pappas sida eller så har hon väldigt kontakt bra med din pappa. Ser jag henne stå där. Jag får en koppling med M, siffra, eller bokstaven M. Och hon pratar hela tiden och så skrattar hon och säger 26 till dig. Och så skrattar hon. Jag fick upp 22 sexa. Jag vet inte vad det betyder. Men hon pratar om 26. Och hon var med. Du har träffat henne. Hon har varit med och firat kalas. Hon har varit med. Hon var väldigt rar. Hon gillade djur. Hon gillade barn. Hon bodde inte här. Men hon bodde inte så långt härifrån. Vad sa du? Elma. Mm. Jag tänkte också på Elna en gång. Och han är född 26. Jaha, okej. Okay. Men det är ju Elna då, men hon bodde där uppe i ett annat hus. Ja, men hon bodde inte så långt här. Nej, precis. Nej, förstod du utseendet? Ja. Hon känns som en farmors typ, en omhändertagande typ. Alltså väldigt rar. Hon var väldigt så. Väldigt rar. Och alltid skulle vara alltid fixa, var alltid med. Hon älskade att duka och var med och fixade lite mormor, farmors typ. Gjorde hon det då här? Jag vet inte om hon var med och fixade så mycket så, men hon var ju alltid, när man kom dit så var du ju alltid dit, liksom... Jag får nästan att det skulle varit någon annan på din pappas sida. Nej, fast jag kan nog säga att det är hon. Ja. För att hon, jag får in henne väldigt när du säger detta. Mm. Det är inte så att hon var här och grejer. Jag säger att hon var så i sin personlighet. Det var ordning och reda, hon ville ha fint. Alltså det var fint dukat, det är inte så att hon slängde fram en plastmugg till er. Utan... Hon gillade kalas, hon gillade firandet och hon tyckte väldigt mycket om dig. Och så att hon var väldigt mån om dig. Och hon är med dig. Och det är även hon ibland som har väckt dig på nätterna när du har varit orolig och kommit till dig och sagt och stått vid din sida att var inte så bekymrad, säger hon, Martin. Det kommer ordna sig. Det kommer ordna sig, säger hon till dig. Det är hon som är med dig från andra sidan. Och det är hon som pratar om siffran 26. Jag fick till mig en kvinna i bilen förut som sa, någon som 26, jag trodde det var vägnummer eller någonting eller kopplat till någon, men då är det dig. Okej. Okay. Men har hon varit här också?
Ja, hon har varit där. Ja, för hon känns ju hemmastad här. Ja, för hon visar mig runt där. Hon var ju på kalas och så allt. Ja. När vi hade kalas så var ju hon. Ja, det är det jag menar. Hon älskade kalas och firandet, ja, som hon säger. Jag var ju nära vän. Ja. Och din faster var ju... Ja, hon var ju ingift faster. På din pappas sida. Mm. Hon står på din högra sida. Mm. Den här kvinnan som man nämnde förut, hon går ju väldigt mycket med dig. Hon är runt omkring dig hela tiden. Mm. Och jag ska försöka beskriva lite grann hur du upplever det med henne. För att jag får in hennes energi. Hon är så påtaglig. Så jag känner ju av henne på en sekund. Så du som lever där måste känna av henne också väldigt påtagligt. Du kan ha kraft när du varit ute och gett iväg. Och när du kommer hem så känner du dig helt... Nu ska jag sätta igång med grejer. Du får inte något gjort. Mm. Du tar tag i grejerna och du ska göra det. Och du känner mig... Man blir lite deprimerad med den här kvinnan. Man blir sorgsen. Man blir... Jag säger inte att du är deprimerad, missförstå inte mig nu. Jag beskriver bara kvinnan och man kan känna av hennes energier. Oh, ja. Är du med? Ja. Ska tända, det är du har också med dig en kvinna. En släkt från andra sidan som kommer nu. Och hon, den här kvinnan, hon är inte lika kort som den andra kvinnan. Hon går hit till mig ungefär. Hon hade lite halvvågigt hår. Såg väldigt bra ut när hon var ung. För jag ser det. Ungt foto på henne. Hon var mest aktiv på kanske på 50-60-talet. Så i åldersmässigt när hon gick över så var hon kanske 75-80 år. Så hon är över på andra sidan, den här kvinnan. Jag får upp cancer med henne. Någon typ av cancer dog hon utav, den här kvinnan. Är du högerhänt? Mm. Hon står på din mammas sida. Hon står på din vänstra sida. Jag säger inte att det är din mamma, men det är på din mammas sida. Mm. Du har träffat henne också när du var liten och också när ni har mötts med släkten. Jag tror inte att hon var, att du umgicks med henne jämt, men hon visar mig ett landställe. Nu är det ju land här, men hon visar mig ett landställe som du har varit med när du var liten. Har du någon syskon? Mm. Har du en syster? En bror. Då är det hon som har en syster. Mm. För systern var där också. På det här landstället. Hon visar mig en stuga nära vatten. Och så är det skog och lite höjden. Visar hon mig den här kvinnan. Mm. Jag får också upp ett S med henne. Så antingen Sigrid. Eller någonting på S. Som är kopplat med den här kvinnan. Mm. Hon och din mamma. Har känt varandra länge. Förr. Mm. När du var barn. Och du har varit där hos henne. Mm. Och varför hon kommer idag. Har du någon aning om det här kan vara? Nej, just nu får jag inte upp något. Nej, men då lämnar jag inga budskap från du. Nej. Vi löser lite till då. Så se om hon kan ge mig lite idag. Jag väntar lite med budskap och så. Eftersom du vet vem det är. Jag brukar inte säga massa saker om man inte vet. Ta reda på detta. Mm. Jag kommer ihåg vad hon vill ge dig kärlek och ge dig råd. Mm. Mm. Nu vill jag bara ringa mamma. Nu är det ju ingen dörr här, men det känns som att jag vill gå igenom här också. Ja, det stämmer. En dörr bakom. Ja. Var då? Ja, typ mitt i kanske. Framför den här gången då. Så man har svårt att koppla av fast man kollar på tvn, känner jag. Jag kan sitta här och koppla av och titta fint ut, men jag kan känna att jag sitter och sen så kan jag inte riktigt sitta still. Jag kan få, nu ska jag koppla av och så sätter man sig ner. Och så kan man bli orolig efter en stund. Och det här känner jag med dig. Kanske inte så mycket med dig. Men jag får med dig. Nu får jag kolla till. Och så reser man sig upp. Och vad ska du göra, säger han. Jag måste gå och kolla. Och så kommer du hit igen och så sätter du dig. Och så går det 5 minuter. Men går du springer, säger han till dig. Och så sätter du dig. Och så går du upp igen. Ja. Jag måste vara riktigt, riktigt slut för att kunna sitta still här. Precis. Och det är för att du har en dörr här. Du går igenom. Hallå kösse. Du går igenom. Alltså det är ju så mycket energispår här. Mm. Så att folk rör sig hela tiden runt det. Som jag sa förut. Där kan vi inte säga att det är dörr. Men där går det igenom och så går du igenom här. Mm. Så att, är man väldigt medial eller känner av så känner man det här. Mm. Hur känner du då, Robert? Innan vi kom hit så satt jag och mediterade och fick en kraftfull manlig energi som jag fick till mig. Och den känsla jag fick var att under, man ska leta under. Jag blev lite förvånad när du sa det, att folk har gömt saker här.
För då fick jag verkligen känslan att det är precis det. Mm. Jag fick i bildminnet, eller man ska säga i, en bild i huvudet som säger precis som att man gömde någonting under. Och mer än så har jag inte lyckats få fram. Nej. Sen dessutom i sovrummet en väldigt stressad, en klump verkligen i bröstet. Mm. Där, ja, en stress. Mm. En väldig stress. Kan du känna in det om det är från Martin eller från dem? Eller kan nej, du känna inte. In att, nej, det är det inte. Du kan känna av skillnaden ja. På känslan om det är gammalt eller om det är nytt. Jag tror att det var den här kvinnan som jag sa, hon, att hon var stressad och man känner sig stressad. Och det känns ångestladdat, ja, stressat. Liksom. Stress. Man mår inte bra. Ja, så jag tror att det var den kvinnan du kände av också. Här tar jag garderoben också. Nej, men det är mot den andra garderoben. Den garderoben? Ja. Ja, men då kan, det kan ju lika väl vara. Ni vet ju inte om ni sitter inne om det är den eller om det är den garderoben. Mm. Men jag hör garderober, skåp, eller hur? Mm. Är, och det är den här mannen som är arg. Mm. Jag har lust att dra rakt höger i garderoben. Ursäkta vad jag säger så, men när jag känner in han så blir jag lite frustrerad och förbannad. Mm. Det var jag i bilen också förut. Mm. Ja, det var det. Nej. Här är det ett, väldigt mycket aktivitet. Mm. Jag får jättesvårt att andas här uppe. Här är barnen oroliga. Det är något barn som inte sover. Fast det är... Mamma! Ja, mamma! Uff, jag är så ledsen. Man. Oj! Tro på det här barnet som bor här inne. Det som upplevs och känslor och allting som berörs utav det här barnet. Så tro, lyssna på barnet. Det är väldigt mycket. Men det kommer komma. Prata med barnet och tro när det väl kommer. För det är väldigt mycket som inte kanske har pratats ut med. Men man upplever och känner mycket. Man kanske inte vågar prata om det. Det är mycket som sker inuti kroppen nu på det här barnet. Det är mycket som händer i utvecklingen. Det är mycket existentiella frågor. Liv, död, kompisar, kärlek. Alltså, man behöver inte vara så gammal för det. Men det känns som att det är en gammal själ i en ung kropp. Mm. I det här barnet. Som bor här. Jag får en helt annan energi här inne. Jag känner mig mer... jag känner precis som att man mer och mer accepterar det som är här. Man är mer, jag känner mig ganska kaxig, ursäkta om jag säger så, men ganska modig känner jag mig. Att, kom inte här liksom. Det här barnet som är, alltså man har en annan självsäkerhet för in med det här barnet. Att man, nej det skiter väl jag i. Alltså, är du med? Alltså man, jag känner att det är inte mycket som rubbar det här barnet. Alltså väldigt känd, jag säger inte att han är okänslig, så nej, missförstår mig inte. Väldigt, ja. Är du med? Att ja. han är känd, det är inte det jag pratar om, men han har en annan sorts självsäkerhet. Mm. Så känner jag. Mm. Fast det är mycket så, men nej, jag vill inte. Då, nej. Mm. Eller ja. Ja, nej, nej, ja. Det där är lite helt annan energi där inne. Här sover man oroligt. Här sover knappt någon. Nej. Nej, då förstår jag varför jag fick till mig där nere. Vad är under här? TV-rummet. Då förstår jag. Jag sa att det var så oroligt där nere när man satt i soffan. Mm. Här känner jag samma känsla. Det här är ett energispår ni har genom huset. Det här är en portal ni har som går rakt genom huset. En aktivitet. Det är därför det är vissa oroligheter på vissa ställen och lugna på andra ställen. Så att det man behöver göra är att man ska stänga igen den här portalen. Huh.
Det här, här sitter man och tänker mycket. Det här är en tänkare. En lite hjärtesorg. Alltså förstå mig rätt nu. Inte att man, men det är väldigt mycket som man tänker på. Vänner. Kärlek. Ta hand om. Hon är väldigt hjälpsam. Hon vill ta hand om. Och hon är väldigt medial. Det här är en väldigt öppen tjej. Och det har hon fått från er båda. Alla djur dras till henne. Hon är mästare på att ta hand om djur. Hon kommunicerar med djur redan. Fast hon är så ung. Och hon känner av människor jättelätt. Men hon behöver också tid för återhämtning. Hon behöver vila. Hon behöver sova. Annars så mår hon. Det är väldigt spring här uppe då. Och det är för att man... Man sitter inte här lugnt heller i soffan och tittar på TV liksom. Det gör nästan aldrig någon. Nej, för man har ingen lust att göra det. För man har svårt att sitta still här uppe. För det kryper igen. Så kände jag ett hjärta där inne. Att jag blev ledsen. Det var en sorg. Och det är mycket, mycket som man upplever som man inte pratar om. Jag tror att man kommer prata om det. Om man öppnar upp lite för det. Vad man känner och upplever. Kanske inte en kille som alltid visar känslor. Men... Det är mycket inne här. Det är mycket inne. Jag blir ju så ledsen när jag gick in där. Jag tänkte, jag kände med honom. Om det har hänt något i skolan. Om det har hänt något nyligen. Om det har varit någonting med honom. Eller något i någon separation. Eller någonting. Ja, det är ju bara mellan oss då. Ja, det är väl absolut. Vi är i ett läge. Då förstår jag. Det där fanns pengar upp och gråter i sitt rum. Är jag själv i sitt rum. Han visar inte det, som jag sa. Det är mycket inåt. Ja. En sorg, en separation och någonting. Mm. Som jag känner. Som han är medveten om. Då. Ja, absolut. Så att ni vet det. Men då vet ni vad det är. Ja, precis. De påverkar er, de här två som har varit här. Mm. Mer än vad ni tror. Nu vet inte jag, om jag förstår, är du hemma mer? Jag har varit väldigt mycket hemma mer. Mer? Ja, jo, men det kan man säga. Ja. Ja. För att... Med barnen då liksom. Ja, har du känt dig ensam? Som jag beskrev den här kvinnan, lite orolig, lite... Man har folk runt omkring sig, men man kan ändå känna sig ensam med sina tankar. Det är så här jag känner med henne. Man känner sig... man blir dränerad, man blir trött, som du sa i kroppen. Ja. Man orkar inte alltid, man bara vill gå undan. Släppa allting, nu skiter jag i det här. Väldigt ofta. Ja. Och det är så hon är i sin energi. Ja. Och hon är fast här. Mm. Och han är också fast här. Han som är bam, så här. Så att när de är här med er två. Så blir man påverkad. Varken man vill eller inte. Mm. För jag blir påverkad av båda två. Det är därför jag känner mig helt snurrig. Mm. För jag vet inte riktigt vem jag är. Vad vill jag? Vad vill jag ha? Vem är jag? Alltså så här kan jag känna mig då. Jag ser, alltså om jag ska vara helt ärlig så vill jag bara göra så med henne. Tänker för. Det, alltså är det med? Jag vill bara göra här. Så. Med er två. Och det var inte meningen. Jag vet inte. När jag gick upp för. Vad sa du i sängen? Ja, när man går upp. Det var därför jag inte fick någon annan rörelse. Det känns tungt. På vägen ner genom trappan så känns benen... Precis. Knäna känns... Var det därför jag inte fick någon luft när jag gick upp här? Det var jättetungt att gå upp. Och man vill gå ner. Man vill springa ner snabbt. Eller så vill man gå upp snabbt. Det var, men det är därför jag började hosta. Och fick tryck på bröstet här. För att det är tungt att gå upp här. Och här, när du går precis här. Så känns det precis som ett energibyte. Mm. Och här är precis som att få ett slag i ansiktet. Det var här jag började känna, och herregud, ska jag ta mig upp här? Mm. Det kändes tungt, som att jag blev motarbetad ner. Och här känns det precis också som att man har ramlat, man har gjort illa sig i trappen. Man springer upp eller springer snabbt ner, för man vill inte vara här. Just i trappen. Man står aldrig som jag gör här. För här är som att gå in i vägg. Fast man går igenom. Och det var därför jag... Och här är tungt så. Mm. Och det kände jag redan här när jag gick upp då. Jag kanske var otydlig inte att beskriva det. Utan jag bara gick. Jag var lite fundersam på det också. För jag var under en hypnos. Och då fastnade jag där. Aha. Just i den svängen där.
och kände av något också. Här jag stod nu och visade. Ja, precis runt i hörnet. Ja. Det var något. Mm. Och det är den här mannen. Ja. Det kändes jättetydligt. Väldigt starkt, väldigt sådär, alltså buff. Alltså så här, man lite så. Här har du inte alltid varit källare, du har ju inte varit källare. Men här har man grävt. Det här, jag får upp grävare. Man har gömt saker både här utanför, runt omkring här. Här springer man ner och gör det man ska, sen springer man upp. Jo, det syns, man... det syns väl. Nej, fast i källare ska det vara rörigt. Så det är inga konstigheter med det. Men det finns ju vissa, många tror att när man kommer och gör husen så åh, det är jättemycket liv i källaren. Jag ibland känner jag ingenting i vissa källare. Det är ingenting. Nej. Men här är det verkligen det. Mm. Man vill inte ner hit. Nej. Det är tungt att gå ner. Mm. Du sa första trappsteget. Ja, det var för att den var lång. Men där börjar det. Då är det tungt att gå ner. Och så vill man springa upp snabbt. Så man gör det man ska här nere. Sen går jag upp. För att man känner av och man känner sig jagad. Man känner, man tittar bakom ryggen. Ser om någon är med. Jag kan inte säga att det är någon speciell. Någon annan som har flinna ner. Nej. Inte vad jag får till mig nu. Jag vill bara upp. Jag vill inte vara här nere. Så känner jag. Jag har inga problem att vara här. Men min känsla är att jag tycker att det är lite obehagligt att vara här. Jag får en känsla av att här ska man inte vara. Och det känns som att man vill gömma sig. Också det här med att man tittar ut. Är det någon som kommer? Man springer och gömmer sig och så springer man upp. Man är rädd. Här, så känner jag. Och jag hör saker här nere också. Jag hör dunstar här nere. Om man tror att det är från något annat så är det här nerifrån. Det är så mycket utanför. Alltså det är 10 gånger mer utanför här än egentligen inne. Och det är ju en portal som går rakt igenom här. Och det är där som vi satt som jag visade i soffan. Den går så. Och det var därför jag kände av det där uppe också. Mm. Där. Så att man känner mycket här i köket. Om man är här i köket så känner man sig, jag kan bli orolig i bröstet här och jag kan bli jättemysigt här. Det är inte så jag menar, men jag kan känna en oro när jag går in här i köket just. Och även när jag satt där i den soffan då. Ja, precis. Ja, där och där. Och även när man går förbi här, man blir lite... nerv i benen. Det pirrar i benen. Det pirrar i kroppen på mig. Och då får jag fråga en sak. Har det använts mer än en den ingången, huvudentrén? Vet ni det? Ja, det är ju då köksingången. Det är, ja, precis. Köks, ja, för man bor inte ut där utan man gick där. Man gick in mycket där. Mm. Inte här bara utan man gick in även in där. Ja, det är ju mer grovingången liksom. Ja, precis. Det är ju på egentligen, ja. Så hur de gjorde förr vet jag inte, men när under morsan och farsan bodde så gick vi ju alltid in den vägen. Ja, precis. Det var ju på senare när vi flyttade hit som den ingången har blivit använd med. För vi gick ju alltid. Ja, precis. Så jag får inte till att den. Sen får jag också energispår, men det är innan prästgården från laggården. Eller det som har varit här innan den här byggnaden. Och då är det mycket djur som jag ser. Inte bara grisar utan kor. Det har varit en väldigt... och det är därför jag får upp också att man slaktar djur. Man tar upp på diskbänken, slänger upp lår på grisar. Och så, alltså sånt här ser jag. Man slänger upp djur här. Men det är ingenting som är kvar. Det är bara energispår som jag ser då. Kan ni förstå det jag beskriver i känslan? Hur ni upplever det mellanåt? Och så, är det något ni inte förstår det jag får till mig? Nej, det där förstår jag ju helt fullt ut. Mm. Det är du så. Mm. Ont i leder, trötthet. Det är helt fullt förståeligt. Mm. Ni har ingen aning om den här mannen som jag beskriver. Jag funderar på bär. Vad stod inte det en bär på skylten nere på? Jo, det gör det. Och han ägde ju Krokens gård och han skänkte marken här till prästgården. Mm. Eller till kyrkan när de skulle bygga. Vad står det ämnet för? Ja. Okej. Okay. Han ägde ju. Där, om det, vet du hur han såg ut? Nej, det har jag inte en aning. Men det går ju garanterat att få fram. Ja. För jag ser nämligen en tavla på honom. Han sitter, hänger någonstans. Mm.
Ja, det är nog inte alls möjligt för att han, det är ju en han hade lite power när det gällde gårds och när det gällde mark som jag sa. Man visste vem han var i socknen som jag berättade för er. Han har ju, håller ju på fortfarande, eller han håller inte på idag, men hans ättlingar håller ju på med stenindustri i Norge fortfarande. Okej, okay. Klockan var viktig för honom, det glömde jag säga förut. Ja. De hade ju brotten av det runt omkring här, han hade ju liksom alla stenbrott och allting där, och det var ju på 50... Och pondus hade han. Ja, det hade han nog garanterat. Ja, men vad är det för koppling han hade här? Han ägde marken. Jaha, men då han ägde marken här och skänkte det till kyrkan när de skulle bygga. Aha. Kyrkan, eller prästgården. Det är därför jag fick upp mark med honom utanför, som jag sa, att det kändes som att han ägde mark eller socknen här, att han hade en betydelse för socknen, men inte att han bara var här, sa jag. Han hade ju Krokens gård, den gården som ligger nedanför här, och den är... Vem är Gustav? Gustav? Ja. Det var han så. Ja, okej. Okay. Och även en äldre herre som bodde i huset på nedsidan. Ja, då är det han. För han pratar om Gustav också, den här. Ja. Nu börjar han öppna upp sig lite där, men det är bra. Innan jag tar det. Han pratar om Gustav. Och så pratar han om huset och stugan. Har du någon koppling till Gustavs hus? Nej. Hjälper du honom med någonting? Ja, det är då Gustav ju, han finns ju inte längre. Nej, det förstår jag. Men har du hjälper du den? Den som är där, ja. Ja, ja, okej. Okay. Det gör. För han är tacksam för det, ja, säger han. Att du hjälper Gustavs hus, säger han. Alla år efter. Ja. Men du ska också... Nu kommer hon, den kvinnan, in. Din faster, hon säger jag igen. Hon kommer in och så säger hon så att du måste vara rädd om dig själv så att du inte sliter ut dig. Ta hand om dig själv, säger hon. Så du inte... jobba för mycket, säger också nej, säger hon. Vems bil är det som krånglar? Ja, det är Felix. Ja, våran med, men... Ja. Vår sons bil och våran minibus. Aha, okej. Okay. För han säger detta, ni måste få ordning på bilen för det blir farligt annars. Och det är en större bil, nu såg inte jag bilen. Ja, men då är det våran minibus då. Är det en minibus? Ja. Det är någonting bak. På bilen, säger han. Du kanske vill vara med lite, Robert. Och så kolla om du kan... Vad du får in också. För han är ganska stark i sin energi, tror jag. Men det är bara om du... jag ska försöka få honom till oss nu då. För han är ju fast där. Det är han du kände som var så stark i energin i trappen som du beskrev. Mm. Han är ganska puff. Han är ganska explosiv när han kommer. Precis. Så det vi ska göra då, det är att vi ska föra över. Har du gjort det någon gång? Nej, faktiskt inte. Nej. Egentligen, det är bara att följa med mig i det här. Du kan vara helt neutral i sinnet. Du behöver inte, du ska bara liksom försöka slappna av i det. Och jag fångar upp honom. Och så ser du bara vad du känner. Får du ingenting så är det helt okej. Okay. För många gånger så behöver man inte uppleva supermycket. För man har en förväntning att det ska upplevas så mycket. Eller så gör man det. Så ta det bara från vad det är. Men jag ska be han komma till oss energimässigt. Nu är han inte här bara för det. Vi ska se om jag behöver byta. Det kändes ju lite bra för jag kände nämligen inte energi. Så ska vi be han komma. Nu känner jag att det känner du? Mm. Det känns som att man åker ner i golvet nästan, känner du det? Att man känner sig tung. Tung, ja, och man blir vek i benen. Fortsätt. Vad du känner. Det börjar verka ändå väldigt i min axel. Av någon anledning. Du skakar, känner jag nästan. Jag känner också att man blir sån med honom. Man får hjärtpuls, man får hög frekvens. Precis. Man blir orolig. Och man frustrerad. Känner, ja, man är inte nervös, man blir mest frustrerad. Och
nej men gud, här kom den där pojken, Viktor som han nämnde, springer. Nu vet inte om du kände att det var två energier här, men jag känner att den där lilla pojken är här också. Det är någonting som rycker i benet. Ja, precis, precis. Nu går han. Nu. Han är över. Nu ska vi se, den här mannen. Det kändes som att han nästan ropade på den här pojken också, för han skulle gå först, för han var så tuff den här. Nu går han rakt emot oss här. Nu ska vi se. Nu är han med mig. Nu gick han över. Nu är pojken över och han är över. Kändes på två helt olika sätt. Ja. På två väldigt olika sätt. Ja. Jag trodde ju att mannen var på väg, men helt plötsligt så ser jag pojken, då blev det mer lekfull energi. Någon som sprang runt och sådär, fast ändå tungt, men inte alls på samma sätt. Den känsla jag fick var att han ville inte lämna före pojken. Nej, precis. Han väntade på pojken först, ja. Rätt tidpunkt. Precis, för att det är som jag sa till dig, det känns som att han var inte så kaxig som han, nej, han ville pojken. Och sen så kunde han gå in. Mm. Så han är över nu. Hon är jätterädd, den här kvinnan. Hon vill inte lämna dig. Jag känner lite. Bra. Du känner också, eller hur? Vill du vara med? Åh, gud. Nej, vill du vara med? Ja, jag kan prova. Kan man lära det? Jag säger, hon tycker väldigt mycket om dig. Hon är väldigt rar, men hon som sagt var... Ska jag säga här. Hon går runt. Hon är rädd. Hon behöver inte vara rädd. Där gick. Jo, nu. Det var en helt annan energi. Ja, verkligen. Helt annat. Mer lättsamt, fast hon var sorgsen. Men ja. ändå, men du accepterar det här. Vem är Hanna? Är det dig? Jag tyckte du sa... Vad heter du, Hanna? Ja. Jag tyckte du sa Anna till mig förut. Jag får prata till dig. Och när du sa så kände jag bara, oj. Och du presenterade ju det förut. Ja. Men jag trodde du sa Anna. Ja, vi är lika. Som mitt namn. Så var det därför jag inte fattade vem är Hanna, tänkte jag. Hon kommer du... Det kommer lätta nu. I huset. Och det kommer bli lugnare. Däremot har jag att göra nu med den här portalen, kan jag säga. Det känns annorlunda. Ja. Det känns annorlunda just nu, om man säger så. Ja. Den i bröstet, vad ska man säga, känslan som man får när man får en skarp oro, osäkerhet, den släppte. Jag ska gå till den här portalen jag har här bara. Bara. Det jag gör nu då är att jag stänger igen den här portalen. Jag jobbar alltid med änglarna, så ärkingen Rafael och ärkingen Mikael om hjälp. Jag stänger. Jag känner mig väldigt färdig. Alltså, förlåt, jag känner mig slut. Jag känner mig också färdig. Alltså, jag känner mig inte helt slut, absolut inte. Men jag känner mig ganska glad nu. Jag gjorde det innan, jag känner mig ganska lättad. Jag känner också en glädje, en annan skön energi. Så känner jag mig efteråt. Det som har varit där har jag fått bort nu, som har varit fast, som har påverkat det väldigt mycket. Som man och kvinna och som även som relation, tror jag. Mm. Faktiskt. Det kommer ni inte känna av längre. Du kommer sova bättre också. Är något att tillägga? Nej, egentligen inte. Det är en helt annan känsla. Känsla överlag. Vad ska man säga? Det allmänna. Det känns inte där tunga. Det är ångestfyllda, utan det känns lättare. Man blir piggare i sinnet också. Man blir mer på hugget nu, känner jag. Precis. Och så framförallt tusen tack att jag fick vara med. Ja, Fredrik. Ja, men jag tänker att jag ville ställa lite frågor till er. Hur ni har upplevt det här. Så att... Vad är det som ni har upplevt starkast i det som Anna har sagt? För mig var du Elsa. Det heter hon. Ja. Det är klart. Den gamla damen. Ja. Ja.
Är det, det var så påtagligt när hon berättade känslan. Mm. Det är ju så som jag har varit i så många år. Ja. Ja, så extremt. Och var det för dig också? Nej. Ja, hon har ju berättat hur hon har känt, och det är klart, det är ju på så, var ju samma som du berättade om henne, så att det är klart att man förstår, ja, det har ju påverkat, helt klart. Och oroligheten, speciellt det här springet, jag har inte riktigt haft det ro i kroppen. Nej, det är som när man sitter inne i soffan. Ja, jag har inte ro. Hon sitter och det, som sagt, det börjar ju. Och du sitter lugnt och gott. Ja, och så efter en stund ser man henne på benen, på foten på henne, precis. Still. Och så är det ju. Ja, men jag måste vara så fysiskt trött för att kunna koppla av annars där inne. Ja. Det är det jag måste vara. Nu ställer jag frågan i lite fel ordning här, men det spelar ingen roll. Vad var era största förväntning innan vi kom hit? Eller hade ni någon tanke om det? Nyfikenhet mest. Ja, nyfikenhet. Som sagt, att se om man hittar någonting som helt enkelt har påverkat. Mm. Ja. Och det, eller har jag bara varit så extremt slut och ont i kroppen? Men det är liksom... Det är den största. Då tycker jag att det var ju det. Någonting var ju det. Och jag menar, ni är öppna för det här med det mediala, eller är det här någon idé som någon annan har kommit med, eller hur ser ni på det? Jag har alltid varit lite intresserad och öppen för det. Ja, det är jag absolut. Mm. Det har jag trott mindre om. Jag har nog inte varit särskilt öppen för det förr. Nej. Utan det har blivit på senare som man liksom har börjat funderat och känt. Mm. Men är det egna upplevelser som har gjort att du öppnat upp det mer, eller har du bara vidgat upp lite mer för att du pratat mer om det? Det är kanske vi som, mamma är ju ganska så medial, men hon får jobba lite mer med det nu då. Men hon tycker det är väldigt, väldigt intressant, så då har det väl kommit ner lite på mig, men jag har ju inte tänkt på det eller gjort något med det eller nej. Men sen så jag som Felix då, grabben, han har ju sett saker, som han sa, han såg ju farfar. Mm. Han stod vid sängen. Ja. Till han liksom. Och det, ja. Precis. Men hur upplevde du när han sa det då? Vad tänkte du då? För det här känns som att det var några år sedan. Ja, det är det. Jo, nej, men jag har väl liksom aldrig... Jag har aldrig varit liksom... Nej, det finns inget sånt. Nej. Det har jag ju aldrig varit så. Utan man, det har ju liksom... någonting är det ju. Liksom, någonting mer är det ju än bara det här vi är här. Ja, precis. Ja, jag tänker ju så också. Ja, att någonting mer är det ju. Liksom, sen har jag väl inte riktigt den förmågan som... Andra liksom att känna av det på det sättet. Men att det finns, det är... Nej, men när Felix kände av det, då sa du mer, ja, men prata med mormor. Ja, ja, hon kan det bättre. Ja. Ja, med att hon var... Ett annat intresse. Ja, liksom, ja. Kommer nog gammal han på? 6-7 år? Ja, men ja, han var ju, för det var ju det. Det var det rummet. Det var inte det stora. Precis. Är det något annat som ni tänker att ni vill säga? För annars så känner jag mig ganska nöjd. Jag var bara väldigt nyfiken på den där kvinnan vi pratade om där inne förut. Det är inte... Och sen har jag en lite annan fundering också. Alltså... Ja, på Frasse. Katten? Ja. Nu har jag en katt. Han ligger ute i köket där. Han har en förmåga att gå. Han öppnar den vänstra garderobdörren där borta. Mm. Gör han så. Öppnar. Tittar in. Sitter en stund och så går han. Okej, men det har med det att göra att jag hör att garderoberna, att det är aktivitet någon har tagit i garderoberna här. Mm. Och det gjorde han innan. Ja, men för det som är så utklart, han öppnar den. Men han går aldrig in i garderoben. Nej. Men däremot öppnar han den högra garderoben, så är katterna in i den garderoben direkt. Ja. Men den vänstra garderoben, icke. Nej, men det är som jag sa förut, att jag känner ju att om det var där eller där, det är kanske, men det är i alla fall garderoben som jag sa. Så man hör ljuden att han är där och rör, och han kan slått också. Mm. Så att man kan vara rädd att gå in där eller gå förbi, och då öppnar man för att man inte ska hända någonting. Djur känner ju av så lätt. Ja, för han, som sagt, han öppnar den, och man kan gå dit och slänga den, och så går det inte långa stund, så han passerar, så är han vid där och öppnar den igen. Mm. Så att,
Men det är bara han. Vi har ju fyra katter, men det är han som gör det. Mm. Ja, spännande. Ja, nej, det var den där kvinnan jag var lite intresserad av. Det var något du nämnde där inne. Hon är från mammas sida. Ja, just det. Alltså det som hon sa då, det kan vi ta privat, ja, känner jag. Mm. Det vill inte jag ta med, nej, på film, för det är för privat. Jag har fått upp något namn, jag vet inte riktigt. Nej, har du? Nej, ja. Men jag trodde inte hon var borta, men mamma sa att hon har gått bort för en vecka sedan. Och du pratade med din mamma? Ja. Jaha, ja. Och kunde hon förstå vem det var? Ja, men då hade jag fått upp namnet själv innan, så jag bara var tvungen att höra om det kunde stämma. Jag sa det, att du kommer få till det. Ja. Du måste ligga lite så kommer du få till det. Jag trodde inte det, för jag trodde inte hon var borta. Hon har gått bort för en dryg vecka sedan. Okej! Okay. Ja, men, okay, hon... men då ska vi, ja, tacka för oss nu då. Ja. Mm, ja, tack. Tack snälla. Det var roligt. Ja. Nej. Robert. Jag är nöjd. Jag är jättenöjd. Yes. Det var, ja, häftigt. Vad bra. Tack.